Start 100. Vänster 3 plus, 60. Sen höger 4 plus över lyft. Till vänster 5 minus, 50. Vänster 5 öppnar och nyper något till höger 4 minus, sten in där. 30. Höger 4 plus, 40. Vänster 5 nyper, 120. Höger 6 över litet krön till vänster 6, 60. Höger 3. Höger 3 där nere. Till vänster 3 plus öppnar över lyft, 120. Vänster 6, 60. Höger 6, 150. Höger 2 nyper 1 i vägskäl. 150 meter kvar här. Nyper 1 i vägskäl. Till vänster 4 plus, lång. Dubbelvarning 50 sen. Kom igen bara, kom igen. Dubbelvarning 50, fartdämpare håll vänster 180. Dubbelvarning, fartdämpare håll vänster 50, vänster 6 100. Dubbelvarning, fartdämpare håll vänster 150. Höger 5 minus 50, vänster 5 minus lång, nyper. Här har du vänster 5 minus lång sen. Nyper, 80. Höger 5 lång, 120. Höger 5, 100 sen. Mål, 120. Vänster 4 plus, 60. Hela vägen, klipper, hela vägen. Bra. Jag slår av. Ja.